Hej, jag heter Napoleon, svensk mästare på 3000 meter hinder. Och idag har jag tre tips för er, grunden till löpningen. De här tipsen kommer göra så att ni springer mer ekonomiskt, ni kommer springa finare. Och framförallt så kommer ni njuta mer av löpningen. Det första tipset är att ni ska ha stolt hållning liksom. Upp med bröstet, ha rak rygg och slappna av. Och tänk på att någon står och drar er i håret uppåt, så att ni lyfter från marken, det ska nästan kännas. Ni ska ha tyngdpunkten i framfoten. Det ska nästan kännas som ni flyger, ni lyfter från marken liksom. Och det andra tipset är att ni ska trycka höften därifrån in där. Trycka höften framåt lite. Så att den står rakt under bröstet. Om ni kan så ska ni försöka trycka in bäckenet inåt lite. Och sen när ni börjar pendla med armarna så ska ni pendla så nära kroppen som möjligt. För att tappa så lite energi som möjligt. Men väldigt avslappnade och det ska kännas fint. Så slappna av i axlarna. Och det tredje tipset är när ni börjar springa så ska ni försöka landa på framfoten. Framfoten. För om ni landar på hälarna så bromsar ni varje gång ni springer. Men om ni landar på framfoten så blir det mycket lättare. Och ni fortsätter springa. Ni behöver inte starta om hela tiden som ni gör när ni landar med hälarna. Så försök landa på framfoten. Precis under kroppen. Eller lite framför om ni inte kan springa under om ni inte kan landa under kroppen. Så landa lite framför. Och sen väldigt lätt. Och försök vara långa när ni springer. Det är många som tror att jag är längre än vad jag egentligen är när jag springer. Så försök vara jättelånga. Och det ska kännas lätt. Desto mer ni gör det här, desto bättre kommer ni bli. Och till slut så kommer ni kunna det här utan till. Då kommer det gå mycket fortare. Och ni kommer springa mycket finare. Och ni kommer njuta väldigt mycket av löpningen. Ni kommer hinna se av allt ni springer förbi. Och det är därför löpningen är så skön. Lycka till. Vi kanske ses på spåret. Ha det bra. Napoleon heter jag.